Uppgift nummer 5. Rita en triangel och en rektangel som båda har arean 24 kvadratcentimeter. Så en rektangel, arean på den är basen gånger höjden. Så om vi har 24 där, det kan bli 24 och 1. Det kan bli 8 och 3. 12 och 2. 6 och 4. Det kan bli de möjligheterna. Så ja, en rektangel som har 24 och 1. 24 här, basen och 1 höjden. Det får ni bestämma. Eller 8 och 3, 12 och 4 eller 6 och 4. Nej, 12 och 2, 6 och 4. Okej. Triangel. Det är 24 fortfarande, men triangels area är basen gånger höjden dividerat med 2. Så om jag har 24, jag måste ha 48 där dividerat med 2. Så 48 är den som jag ska tänka. Det kan bli 48 och 1. Det kan bli dividerat med 2. 24 och 2. Det kan bli 12 och 4. Kan bli 6 och 8. Finns det mer? Jag tror inget mer. 12 och 8. Jo, det finns mer. Om det är 3 då. 16 och 3. Okej, 16 och 3. Så det spelar ingen roll. Kan rita en triangel. Basen är 16, höjden är 3. Om ni vill. Och ni måste rita naturligtvis lite realistisk. Den här är inte realistisk som jag har ritat. Men så länge ni skriver där. Och, eller här kanske är det 8 och 6 där. Det är också 48 dividerat med 2 blir 24. Ni får göra det. Det finns 4 möjligheter för rektangel. Det finns 1, 2, 3, nej, 1, 2, 3, 4, 5. 5 möjligheter för triangeln.